Ibland är det så här vloggen att man får erkänna om man har gjort fel. Och Lennart? Jag följde väg 112 eller 121 eller vad, och det var fel. Nej, det var jag som sa fel faktiskt. Ja, jag sa följ väg 112, sa jag. Men så visade det sig på kartan. Nej, jag orkar inte visa. Det står 112 och sen bara 21. Så ja. Så vi tror vi kör rätt nu i alla fall. Här är bilar och så är det 100 om vi gör det här. Så det är nog säkert rätt. Du kör här bara 80. Kärreberga. Utan jag kört 100. Ja. Här är åkrar och grejer, så vi måste vara i Skåne i alla fall. Ja. Kristianstad 85, 105, det är Klippan 10. Kärra. Har du varit i Klippan? Ja. Så? Ja. Ja, trevligt. Ja. Nej, men vi säger så. Ja. Hejdå.